utdelning för också. Och ni lyckas trycka ner dem djupt? Ja, men exakt. Vi vet att de vill spela tight, så vi lyckas använda hela zonen och ja, men bra rörelse som jag sa. Vi driver upp tempot, känns det som, med puck, och då är vi bra. Jag måste fråga om ditt mål också. Det smällde ganska bra här inne. Ja, nej. Blunda och skött. Nej, men bra passat Tim. Han drar ju liksom på sig min kille, om man säger så. Så jag får gata ner och om man kommer så där bara försöka skjuta hakt efter. Hur kändes träffen? Ja, bra. Riktigt bra.